Något som har slagit mig i alla fall genom åren, det är alla historier som finns kring Klarna och Sebastian. Det handlar om faktiskt många tuffa motgångar, men som faktiskt sen vänds till framgångar. Du och din medgrundare Niklas Adalbert, ni lärde känna varandra redan på högstadiet, way back. Ni jobbade extra på Burger King, har jag förstått, och sen så kom ni hit på Handels. Den tiden präglade dig, eller? På gott och ont? Ja, men absolut. Det var ju så att jag började här lite för snabbt direkt till skolan och trivdes inte så jättebra då. Därför att jag kände lite grann att det var ju liksom, jag kände mig lite som en, jag kände mig lite utanför. Alla härifrån upplevde jag det som kom liksom från en viss miljö. Man kanske hade varit på Lundsberg eller man hade gjort tolkskolan tillsammans eller man hade olika bakgrunder. Och jag kände kanske inte riktigt att jag hörde hemma. Så att mina första två klädda år här, på ett visst sätt eller? Ja, nu får jag väl villigt erkänna att jag anpassade min klädstil till kollektivet här. Ja. Men så att jag kände mig väl lite utanför. Men, och det var ju därför som jag efter två år valde att ta sabbatsåret, vilket ju då föranledde att vi sen startade Klarna. Och sen 2004 så började Niklas här samma år som jag också skulle egentligen komma tillbaka och fortsätta med studier. Just det, och vi ska faktiskt titta på en film faktiskt från minne från det här. Ja. Vad är det vi ser här? Nej, men jag tror att både jag och Niklas hade ju liksom, vi hade då tagit ett sabbatsår. Vi hade hamnat på ett hotell i Sankt Moritz där vi hade jobbat som vad heter det? Men ni hade tagit sabbatsår från Handels i alla fall. Ja, ni var lite tidigare in på Handels sabbatsår. Ja. Ja, precis. Och så hade vi jobbat då som, vad heter det? Ja, med servitörer egentligen på ett hotell. Och tjänat ihop lite pengar. Det var bra med dricks där, det var ganska bra lön. Men ni tjänade sjukt bra, eller hur? Ja, det tycker jag med dåtidens mått mätt för att vara outbildad och inte färdig och sådär, så tyckte jag väldigt bra betalt. Schweiz har ju väldigt höga minimilöner, det är ganska attraktivt på det sättet. Mm. Men i alla fall filmen, vi ser då Niklas Adalbert i vit klädsel springa och det är du som har filmat, eller hur? Ja, det stämmer. Nej, men grejen var att vi bestämde vad ska vi göra nu, vill vi resa? Och då konstaterade att vi vill inte göra liksom. Standard bland våra vänner var ju en backpackresa till Koh Phangan och full moon party i Thailand. Det var det alla kompisar gjorde. Men vi sa låt oss göra något annorlunda och då kom vi på att det här var ju samtidigt som dokusåporna hade kommit till Sverige och började bli populära. Så vi fick för oss att vi skulle spela in en dokusåpa som handlade om vår jorden runtresa utan att flyga. Och det får man väl säga i efterhand kanske slå sig för bröstet lite att man var före sin tid med det här konceptet att inte flyga. Men så att det ledde i alla fall till att vi åkte jorden runt utan att flyga och på alla och nu berömda är Niklas impact-investerare. Ja, exakt. Så det passar ju ganska bra. Nej, men, och sen så spelade vi in en timma varje dag. En del av det var den där delen som du ser. Men sen finns det 146 timmar av otittat material. Det låter som guld. Ja, det vet jag inte. Jag tror att det var. Niklas förstod redan då att det var klokt att filma människor. Jag tyckte att det var intressant att filma miljö. Så att det finns någon timma med typ ut i kameran i Transsibiriska på träd som åker förbi. Den men entreprenöriellt, du försökte sälja in den här filmen till SVT sen i alla fall. Ja, det stämmer. Men jag fick inget svar dock. Vad jag förstod då att ni skulle ta en fraktbåt. Mm. Men ni missade den och det ledde till andra saker, eller hur? Väldigt jobbigt ögonblick. Ni står där och ska ta fraktbåten typ hem eller? Ja, nej, men vi hade tagit oss hela vägen till Australien med fraktbåt och när vi kommer till Australien så var vi lite sena med fraktbåten och då hade vi en annan fraktbåt som skulle ta oss från Sydney till Los Angeles och då missar vi den så den åker utan oss och då ringer vi företaget som hjälper oss planera de här resorna med fraktbåtar, det är inte så vanligt och de berättar att nästa båt går en månad senare och då inser jag någonstans att jag kommer inte hinna tillbaks för att komma hit och sätta mig i bänken och fortsätta mina studier det året om jag väljer att stanna av. Så då är man i den här situationen att så här, okej, antingen gör vi klart när jag gjorde rundresan utan att flyga eller så sätter jag mig på flyget hem till Sverige. Och då valde jag ju att nej men då får det bli ett sabbatsår till, då stannar jag här. Och det föranledde sen till att jag kom tillbaka till Uppsala 2003 utan jobb och kunde inte fortsätta på Handels för det var för sent att börja terminen. Och sökte jobb och fick till slut jobb som säljare på ett litet factoringbolag. Det jag hört var faktiskt att först fick du tvingas gå på bidrag, tufft. Ja. Men sen plockade du på dig massa jobb, så du jobbade typ dygnet runt. Ja, det var så här, du gick från ett jobb till ett annat liksom, när skiftet slutade ungefär. Men du hamnade på det här Acme då. Yes. Och det var där
som det kom en idé eller? Ja, eller precis. Efter det? Ja, men alltså, grejen var ju, det är precis som du säger, alltså, jag gick ju först på A-kassa eller socialbidrag, för jag fick till och med sådana matkuponger faktiskt som jag bara växlade in. För mina föräldrar sa att nu får du liksom klara dig själv. Och sen så tog jag alla jobb jag kunde få, så att jag hade ju Acme då från klockan 8 till 5. Och sen på något magiskt sätt så var jag klockan 5 på SF biografer där jag sålde DJ's abonnemang, sådana här telefonabonnemang som precis hade kommit då. Hur jag lyckades cykla mellan de här två ställena på 0 minuter, det får väl vara sagt. Gratis motion. Ja, och sen så på helgerna så jobbade jag på Svenssons krogar som bartender utifrån min erfarenhet i Schweiz. Så att det var verkligen dygnet runt. Men när jag kom till Acme så kände jag så här, ja men okej, det här kanske inte, sälja kundreskontratjänster och factoringtjänster var kanske inte det jag hade förespått mig själv att hålla på med i livet. Men samtidigt så kände jag så här, då får man väl göra det bästa av situationen. Och det var väldigt svårt därför att de flesta kunder var ganska ointresserade. Man ringde till någon och så sa så här, nej men ekonomitjänster det har vi redan och vi använder Intrajustitia eller vi använder SI eller så och de är bra så jag tänker inte byta. Men så ringde jag lite entreprenörer som höll på med e-handel och de var liksom, åh kan jag spara 2000 kronor i månaden eller om året? Fantastiskt. Oj. Så att då började jag liksom hitta att det fanns de här tidiga entreprenörer som hade upptäckt att man kunde sälja på nätet. Mm. Och då började jag inse att det fanns ett behov där av betaltjänster. Så att, mm. Ja, och idag har vi då Klarna och jag har faktiskt tagit fram en härligt vacker bild från 2006. Känner du igen dig själv? Mm. Ja, tyvärr. Så det här är alltså ni och för de som lyssnar på det här på podden så står ni då mer så här, inte som idag är du mer så här täckig med liksom tisha och sådär. Mm. Men här är det slipsen på och hel kostym och sådär. Och ni var ju på, gick ju på Handels och ni pitchade er idé, men då har jag förstått att även här så var det inte direkt hurrarop. Men till slut så mötte ni någon som faktiskt fattade grejen, tror jag. Jane Wahlerut, som blev den första investeraren också. Mm. Ja, men det stämmer. Men vi satt ju faktiskt här. Och på den här raden längst fram satt faktiskt kungen själv som var här då. Han bevittnade. Ja, han bevittnade det här. Och sen så satt en jury där som bestod av Peggy Bruzelius och Stefan Persson. Oj, nu outar du dem. Ja, exakt. Marcus Wallenberg och sådär. Och sen så var vi tre bolag då från inkubatorn som fick presentera. Och då var det ju Tom som sen gjorde en fantastisk resa själv och skrivit fantastiska böcker. Som vann med Pocketklubban. Och vi vann inte. Och det är klart att, jag menar, så här i efterhand så får man väl, kan man väl skratta åt det lite grann. Men för att vara ärlig, liksom då som 23-åring, som givetvis har fantastisk respekt och beundran till de här liksom, legenderna inom svensk industri. Att liksom höra att det här inte var det bästa förslaget var ju någonting som man tog väldigt hårt. Sen så hade vi ju då förmånen att när vi klev ut här bak så kom det fram en som jag nu vet har fått reda på vem det var, en professor på Handelshögskolan som kom fram och sa så här, vet du vad, bryr inte om vad de gamla bankgubbarna säger utan bara kör, bankerna kommer aldrig fatta vad som hände. Och det tycker jag ändå är fantastiskt. En person såg och kanske ändrade ändå lite. Men inte bara att de såg utan faktiskt liksom tog sig tiden och energin att komma fram och säga det. Mm. Det tycker jag är så otroligt. Liksom, ja, men det förtjänar så mycket liksom, uppskattning. Att det finns de här människorna som, liksom, som faktiskt gör det och som stöttar någonting. Så det betyder faktiskt väldigt mycket.